Jag uppmanar därför kongressen att ta ett principiellt beslut för att hårdare driva denna linje på alla sätt man kan. För en friskare yrkeskår och för en friskare tid som pensionär. Tack! Vad är dina intryck från kongressen så här långt? Det har varit väldigt roligt. Mycket debatter och det har varit skitroligt att följa alla debatter verkligen. Sen har inte alla saker gått som man har velat direkt, men vi kämpar på. Skitkul! Hur har det känts i talarstolen för din del? Det har känts bra. Efteråt har det känts väldigt bra, men innan när jag ska gå upp så har det varit väldigt nervöst. Jag har suttit och skakat lite, men det har verkligen, jag är nöjd med mina anförande hittills. Mm. Den här frågan med psykisk ohälsa, hur tycker du att du fick gensvar på den? Det verkar ändå som jag fick en del stöd från resterande regioner. Nu har vi inte röstat om det än, så vi får se hur det går. Men jag hoppas fortfarande att den ska gå igenom. Förbundsstyrelsen har ju yrkat på ett avslag eller ett besvarande. Så jag hoppas att det går igenom. Men vad innebär deras besvarande i det här fallet? Ja, att de menar ju på att de redan driver de här frågorna. Men jag skulle vilja se ett kongressbeslut på att vi ska verka för detta. Mm, du pratar om principiella beslut. Ja, precis. Ja, vissa vägen. Mm. Ja. Och vad siktar du in dig på här? Under resten av dagen och sista dagen imorgon? Ja, vi har fortfarande att behandla massa motioner. Jag ska till exempel gå upp och prata om pensionsfrågor och lite sånt här. Jag tycker det är en väldigt viktig fråga, särskilt för oss ungdomar, att vi ska visa att vi vill driva pensionsfrågor också. Det är ingenting de äldre ska prata om, utan det är våran framtid det handlar om och det är vi yngre som ska driva den här frågan. Det tycker jag. Mm. Det känns som att de yngre har gjort bra ifrån sig. Igår kväll var det imponerande. Absolut, jag är verkligen jättestolt av alla yngre som kommer på sina första kongresser och som är uppe i talarstolen och vi presterar jättebra verkligen. Ja, bra. Lycka till med fortsättningen. Tack så mycket. Tack. Gå ett lunch. Tack.